Då vill jag välkomna Nicke Widén till denna intervjuserie för Studio. Kul att du ville vara med. Tack om. Jag skulle vilja be dig att kortfattat berätta lite om hur du initialt kom i kontakt med musik och lärde dig att spela. Ja, hur kommer man i kontakt med musik? Men lär mig spela, börjar väl få ett intresse. Ja, men precis. Sådär. Intresserad av att liksom ganska, testa. Ja, alltså ganska omgående. Jag börjar tänka tillbaka. Jag har inte, mina föräldrar höll inte på att spela. Sådär, så det växte inte liksom upp i en sån där typisk musikerfamilj eller musikermiljö. Eller sådär. Men min brorsa spelade piano och fiol tidigt. Och jag liksom blev medveten om vad musikinstrument och musikundervisning. Och att man kan musicera själv, det är inte bara något som... Ja, precis. Det liksom fattar ju vad det var. Men, hur mycket är äldre han? 4 år knappt. Okej. Okay. Så att så länge jag kan minnas har jag varit med på lektioner och sånt där och tagit del av konceptet liksom, musikutövande på något sätt. Men, ja, men jag kanske var runt 6-7 när jag började intressera mig på allvar för ja, men vad instrument är och man har med låta liksom, och den grejen. Så att jag tror väl det var gitarren som först fick som fick min uppmärksamhet, en akustisk gitarr på min mormors vägg som jag brukar vara blinka på och bara dra på strängarna och fascineras av att det lät. Ja, vad att det lät men, bara, liksom så här. Ja, men precis. Och jag tror att, jag minns det inte själv, men jag har hört det sägas att jag ville börja spela säckpipa eller harpa. Just det kommer jag ihåg att du nämnde något. Och då så fanns det inte tråkigt nog på musikskolan i Uppsala. Då gick det tyvärr inte att lära sig varken säckpipa eller harpa. Det vet jag inte hur det är idag. Harpa har de ju. Men harpa eller nyckelharpa? Jag lärde det. Nej, vanlig. Riktig, harpa? Riktig, har de det alltså? Inte på alla kulturskolor tror jag. Orkesterharpa? Mm. Nej, men i Uppsala så har vi i alla fall, vet jag. Säckpipa vet jag inte. Det är kanske värre med. Men sen själv så kommer jag ihåg att jag ville nog spela trummor faktiskt. Okej. Men hur var det då där det, vad var det som blev första liksom tillfället där du faktiskt fick lära dig lite och kanske tog du några lektioner tidigt och så där, eller var det mest på egen hand som du lärde dig liksom? Ja, jag tror att till slut mina föräldrar gjorde ett smart val när jag började visa seriöst intresse för att börja spela någonting och kanske för stunden mest var trummorna som lockade. Och då gjorde de det smarta valet att köpa en akustisk gitarr. Så att slippa och ledde in mig på det stället. Det var det klokt gjort. Men då så var det, det var när jag kanske var 7-8 tror jag. Och då gick det ganska vältajmat med det en serie på UR på TV. Om det var på helgerna tror jag det var. Som hette Kompa på gitarr. Som var en, ja, men gitarrskola på UR. Så att den satt jag och tittade på. Men beställde någon bok som hörde till och sådär. Grim timing den då. Lärde jag mig. Ja, men visst. Och den måste jag säga att jag lärde mig jättemycket genom att följa. Alltså den både kursen eller boken? Videokursen och boken ihop. Liksom, och sen även boken på egen hand. Sådär. Vad var det för typer av grejer då? Liksom? Typiska nybörjargrejer antar jag. Liksom. Ja, men den byggde ju på att redan från början lära ut vad ackompanjemang är. Och konceptet på att kompa. Så att, och det kände jag senare när jag började ta lektioner i gitarr, i klassisk gitarr och så här, att det var någonting som väldigt många som var lite bortsett ifrån liksom, i gitarrundervisningen då. Men som jag sen förstod vidden av. Men efter ett år eller så här så anmälde jag mig till en kurs på Medborgarskolan tror jag det var. I gruppundervisning. Och då tänkte jag att ja, men jag har ju bara spelat i ett år själv på egen hand. Jag kan ju ingenting. Jag är ju totalt nybörjare. Men det märkte jag ganska omgående att det man hade fått med sig från den här videokursen var ju så mycket mer än vad vi hann med på hela terminen. Ja. Den här kursen. Så vad fräckt ändå att du hade hittat en så bra ingång. Ja, visst. Så att jag vet inte om den... Jag har letat efter den på öppet arkiv. Jag tror inte den finns att tillgå längre. Okej, vad synd. Jag har kvar boken. Men, har du använt den själv för att undervisa? Jag tror det faktiskt.
Vad roligt, men att hitta, alltså jag kommer ihåg första gitarrboken som jag hade, det var ju liksom melodispel i hela boken, Lilla snigel och liksom Happy Birthday. Och det är ju att musicera och kanske mer att definiera att här spelar jag en låt. Man kanske inte hör vilken låt det är om man bara sitter och kompar, men det gör ju annars att man kan musicera med andra om man lär sig att kompa liksom. Så, så det är olika ingångar. Absolut. Men jag tror att det är ganska ovanligt att man börjar med att kompa liksom. Och att den kompanjär, ja, jag tror. Ja, alltså sen när jag började ta lektioner som sagt på kommunala musikskolan här och leddes in på lite mer klassiskt betonat spel, då började vi också med melodispel, ja, men såklart, och notläsning med hjälp av enkla melodier. Och det var ju lite kul så här, att direkt, ja, men det, om man jämför med många elever som jag har haft under åren då som jag har undervisat själv, så märker man att det är lite abstrakt, det här konceptet med harmoni snarare än melodi. Det är ganska många som inte direkt kopplar och som inte, som du nämner, att inte hör vad det är för låt. Det här låter bara som en massa toner samtidigt. Det här har man inte haft den här låten. Men så fort man spelar melodin till Blinka alla stjärnor, då fattar man direkt att exakt, det är den låten. Så att melodiuppfattningen är väl mycket starkare än harmoniuppfattningen hos nybörjare. Ja, men man sjunger ju melodin. Man sjunger ju inte på, eller man kanske trummar ett litet komp eller någonting. Det är inte, man sitter ju inte och sjunger arpeggion, för man kan ju inte sjunga ett ackord. Liksom, alltså, lite så tror jag att det är ganska enkelt att härma en rytm eller komma någorlunda nära, eller en melodi. Men harmoni liksom, måste man då kunna spela, för det går ju inte att sjunga dem. Liksom. Absolut, eller har sjungit i kör eller så. Ja, tidigt, absolut. Alltså, harmonisering den vägen. Och det gjorde ju inte jag. Så att jag har ingen relation överhuvudtaget till harmonik. Till att nej, precis. Nej, just vad jag inte skulle vara. Nej, men sen då, om man hoppar fram lite. Gick du liksom någon musikprogram eller estetsprogram på gymnasiet eller någon folkis eller något sånt där? Nej, jag gjorde faktiskt inte det. Jag valde att gå en vanlig gymnasielinje, samhäll, ekonomi. Mest för att jag var inte så sugen på att kanske pendla till Stockholm och söka Södra Latin eller Rytmusinet. Eller, för den delen, då har vi Bolandsskolan här i stan som vi under åren har haft väldigt bra rykte och sådär, som en bra estetlinje. Men nej, jag kände väl att det var inte min grej. Så att jag engagerade mig istället utanför skolan i någonting som den kommunala musikskolan erbjöd, som de kallar för sin konservatorielinje. Okej. Okay. Som jag inte vet om den finns kvar heller i den formen, men det var liksom, då spelade jag, tog fortfarande gitarrlektioner på gymnasiet på kommunala musikskolan. Då kunde man söka ett program då som innebar att man fick undervisning i ett biinstrument, teorilektioner och ensemblespel. Just det. Och sådär, lite för att täcka upp det man missade att inte gå ett musikgymnasium. Det finns något på vissa kulturskolor nu för tiden, vet jag, som heter KAP, kulturskolans avancerade program eller något där. Ja. Som är lite åt det hållet. Liksom, vad valde du för biinstrument då? Jag ville ha något som var helt annorlunda mot, då hade jag redan halkat in på diverse avarter. Precis, vi ska komma in på det också eftersom det är sånt multiinstrumentalist. Men var det då du spelade saxofon eller? Yes, just precis. Det kommer jag ihåg att jag nämnt. Så jag ville ha ett renodlat melodiinstrument, och jag ville ha något som var så långt ifrån sträng som möjligt. Och jag har redan, i och med att jag har haft en brorsa som spelar fiol, har ju provat på de grejerna och insett att stråkinstrument, det går inte att spela. Så jag ville testa blås, och det hade jag aldrig hållit på med. Nej. Jag tillhör ändå den generationen som kanske var först med att slippa blockflöjt undervisning i skolan, kanske. Så jag till och med sluppit undan hela den grejen. Så jag hade aldrig blivit avskräckt eller på det viset. Vad tyckte du om det? Var det kul? Saxofon? Ja, absolut. Jag smygstartade lite under sommaren innan jag skulle börja med lektionerna, och övade som en tok och lånade böcker och sådär. Det var också lite innan, det var inte innan internets tid, men innan YouTube-tiden i alla fall. Men du har inte fortsatt att bara lära sig själv? Du har inte fortsatt så mycket med det, vad jag har förstått liksom? Nej, jag har väl sen... Det största misstaget jag gjorde var väl att sälja den saxen som jag... Ja, det är svårt att öva då. Efter några år efter jag hade slutat på den här linjen. Och då, det är inte som att man går och
ja, men det försvann liksom i medvetandet på något sätt. Det underhålls inte heller om man inte tänker på det instrumentet som man spelar. Så men, ja, men sen har jag gjort några försök. Jag har köpt fått sug några gånger och köpt någon sax på Blocket. Och så. Du har gjort det ändå? Övat i perioder så jag koncentrerat och sen insett att nej, jag kanske borde lägga de här pengarna på annat och så sålt den igen. Nej, försök. Varje gång jag har plockat upp en sax efter det så har jag insett att det finns ändå kvar någonstans. Ja, men fan vad kul. Det sitter ändå kvar i bakhuvudet, även inte alltså teknik och sånt tappar man ju. Själva, det är inte att man glömmer bort hur man gör, som frågetecken. Man får. Nej. Men vad kul ändå, att det är inte som att cykla riktigt, men någonstans. Ja, men nära nog. Kommer du ihåg någon speciell aha-upplevelse som har fått dig att liksom se musik på ett nytt sätt eller vilja söka ny riktning? Du som spelar så många olika instrument, du har kanske flera sådana här, bara, det här måste jag lära mig. Liksom. Men kan du definiera några sådana? Liksom? Ja, kanske inte några direkta tillfällen när jag har fått någon sån där glödlampa som har tänt så ovanför huvudet eller att det bara slagit ner en blixt. Men det var snarare tillfälligheter och en sån var väl att jag fick för mig att vid 13 års ålder plötsligt köpa en banjo. Mm. En femsträngad banjo på rea på en musikaffär. Helt egentligen utan anledning, höll jag på att säga. Men utan att ha haft någon större relation till instrumentet tidigare. Så. Det var inte så att du lyssnade massa på bluegrass eller något sånt där? Nej, precis. Det var väl precis att, alltså jag tyckte väl de gånger man har hört instrumentet och lärt sig identifiera vad det är och tyckte att men det där är ett ballt sound. Det var snarare det som kanske födde intresset snarare än musiken i sig, för det fick jag upptäcka först efteråt efter att ha skaffat den. Och återigen, det var också innan det var så lätt att få reda på hur man gör instruktionsmaterial och sådär. Det var att gå till biblioteket och beställa hem böcker från och låna och kopiera från Kungliga musikaliska biblioteket. Men det fanns ändå lite sånt som du kunde liksom, hitta liksom, lite material liksom. Ja, absolut. Absolut. Men det var inte lika lätt som att beställa via adlibris.se liksom. Nej, eller bara googla. Ja, exakt. Man kunde, jo, men jag hittade ganska tidigt en så här väldigt primitiv som verkar ha varit väldigt tidig på nätet, en så här bluegrass-banjo-sida. Okay. Som väl inte finns kvar, men som gjorde ändå att man har att internet är en källa till att kunna lära sig sånt här också. Men det, som sagt, kanske inte en aha-upplevelse på så vis, men en tillfällighet som fick det att liksom, oj, det, för då, upp till dess så hade du det blev mest en väg sen till att upptäcka andra vägar och andra saker. För då, innan dess så hade det varit mest gitarr då, fram till 13 års ålder liksom. Ja, började som sagt med att spela klassisk gitarr, men hade ju med mig hela liksom konceptet med mig från de allra första trevande stegen. Så där, så att, men spelade du elgitarr också parallellt? Eller var det liksom något som... Ja, eller spelade. Då så såg jag väl, jag hade en elgitarr. Jag fick en elgitarr när jag var kanske 9, någonting. Och insåg väl att okej, den här stämmer på samma sätt. Den här kan man spela exakt samma sak. Jag satt och spelade visakord på elgitarren med diskknappen inbyggd på förstärkaren. Så det var inte så mycket mer än så. Nej. Så att jag hade väl aldrig riktigt den här många... Ja, men en väg in i elgitarrspelet som jag aldrig har halkat in på, aldrig kommit in på och aldrig tagit är ju liksom via en hårdrock på något sätt. Ja, men många har ju verkligen den ingången liksom i både våra generationer. Det blir så naturligt och då har man förebilder och då vet man hur det ska låta och då vet man hur man vill att det. Precis. Sånt hade ju inte jag tagit, utan det är också sånt som man har fått upptäcka sen efteråt. Vart efter. Det är, så det är inte helt vanligt då, så att elgitarren hade väl aldrig riktigt någon så här jättecentral plats. Nej. I musicerandet då tidigt för min del. Då kändes det som att det var ett komplement. Det var en elektriskt förstärkt gitarr. Det var lite sån... Lät lite annorlunda när man var uttråkad på något annat. Ja, men precis. Hur är dina tankar kring följande tre saker? Gehör, musikteori och notläsning. Någon av dem du har fokuserat mer på, någon du har haft svårare att lära dig eller något som du kanske inte alls har behövt, eller liksom resonera lite kring de tre grejerna och användandet av det och inlärning. Gehör, teori och notläsning. Mm. Ja, absolut. Intressant. Jag ska försöka formulera en tanke kring det.
notläsningen till exempel, den har jag ju alltid haft med mig. Det var bland det första som jag fick lära mig då när det gäller gitarrspelet. Så den har jag alltid funnits med. Jag har aldrig varit... jag har inte känt mig hindrad av att inte kunna läsa noter till exempel. Nej. Eller känt mig begränsad på något sätt. Sådär. Samtidigt så är jag inte, det är ju inte dagligdags som jag läser. Så jag är ju inte någon vidare avista läsare överhuvudtaget. Nej, men det är inte samma sak att kunna läsa noter och att vara bra på att läsa avista. Att kunna... tillgodogöra sig en notbild och lära sig material, det är inte samma sak liksom. Men jag förstår. Men jag insåg det ganska tidigt också när man började förstå vad tablatur var så där, ett sätt att lite förenklat ja, men, något som kanske gärna används rent pedagogiskt också som en enklare notläsning, men som egentligen är i många fall en mycket mer precis sätt att, alltså det handlar ju bara om att skapa en avbild av en fotokopia av musik liksom. Och jag är ganska värdelös på att skriva noter i alla fall. Jag skriver överhuvudtaget nästan inte någon musik. Så där kanske jag är lite begränsad. Och där känner jag att det skulle kunna vara skönt att kunna skriva och få ner saker på pränt, idéer och sånt. Att dela gör med du, sig mer flytande. Ja, för det är så jag... Men att du har svårt att göra det alltså för hand, eller du gör inte det i dator heller för att du känner lite att det går för långsamt framåt, eller? Det är väl tyvärr så att jag... så sällan har haft behovet att jag har tagit tag i det. Så att jag har ju aldrig ens använt varken Sibelius eller Finale eller sådär. Annat än att kanske tankat någon demoversion och tänkt att jag har en hackat på tag i det. Och så insett att nej, varför ska jag det? Det behöver jag inte. Nej, men det är något jag kan sakna. För det, när man snabbt ska dela med sig av idéer så inser jag att kunna skriva, det handlar om att läsa och skriva överhuvudtaget. Och det har man ju dagligdags behov av när det gäller vanligt språk. Liksom. Så att det är klart att det skulle vara en fördel att kunna, det vill säga så jag ser på noter och notläsning. Det är sätt att lära sig läsa och skriva. Och det är ju jättebra om det kan, man kan lära sig det ganska tidigt också, båda två. Det är nog lätt. Det mesta är ju ett sätt att tala och förstå musikens språk. Exakt. Såklart. Men hur det sen hänger ihop med teori till exempel, där har väl jag under åren varit ganska så där insnöad och sådär på teori. Men jag har försökt väl att ha en sån balans att inte teorin hamnar i liksom första rummet. Nej, precis. Det ska inte avgöra att, vad man spelar, men det kan liksom förklara. Det är ett sätt att förklara det också, precis. Teori är ju ett sätt att åskådliggöra liksom, det som händer. Liksom. Så att man kan ju inte utgå från den på något sätt. Men det är klart, samma sak där, att kunna kommunicera, att kunna läsa och förstå teoretiska begrepp och använda sig av det i sin kommunikation. Det var kanske där jag framförallt kände att, för det kan vara ganska svårt när man det finns ju vissa som koketterar med teori och det finns vissa som koketterar med avsaknad av teori. Att minsann klarar sig utan liksom. Jag tycker att det... där kan det vara ganska svårt att speciellt att kommunicera ibland om man inte har ett liksom, gemensamt vokabulär Jag tycker att det är kul att du och jag har ganska bra koll på teori, men jag tycker att det är en bra utmaning ibland att få försöka förklara saker för någon, antingen i en pedagogisk situation eller i en alltså verkligen professionell musicerande situation. Förklara en musikalisk idé som egentligen skulle varit mycket lättare om alla hade samma liksom, vokabulär och förstod den här teorin, men att försöka förklara det för någon som inte kan det och försöka ändå göra det rimligt för dem. Det är en bra utmaning som ibland går vägen och ibland blir pannkaka liksom, för att de vill inte förstå heller. Liksom. Men det, jag kan tänka mig att till exempel, vi kommer in på det också, men när du spelar pedalstil där man stämmer om strängar med både knäspakar och fotpedaler, det kan jag tänka mig ett sånt instrument där verkligen teorikunskaper hjälper något enormt, jämfört med att om man ska spela bluesgitarr eller punkgitarr kanske man inte behöver så mycket teori, men man förstår hur liksom, ja men nu kör jag vänster knä inåt och det kanske sänker den strängen en hel ton, och det skulle kunna vara både att det blir från ett dur till ett sus 2 i ena ackordet, men byter man baston med din högerhand eller har böjt någonting med högerfoten samtidigt, så är det snarare en sjua som går till en plus 5
eller vad det nu, alltså att man kan se de relationerna. Och det måste ju, kan jag tänka mig, ha varit ännu mer värdefullt på pedalstil än på vissa andra instrument. Eller hur tänker du kring det liksom? Kortfattat, ja. Det är klart. Eftersom det händer så otroligt mycket. Ja, men jag märkt, ja, det är väl lite samma sak med pedalstilen som med övriga instrument som jag har gett mig på att lära mig själv i avsaknad av liksom, lärare eller instruktionsmaterial. Men jag tror att en hemlighet till att jag ändå har, alltså nu är det svårt att reflektera över när man insåg olika saker i sitt lärande där man började spela det för kanske så här 20 år sedan någonting. Men jag började verkligen. Nu tappar jag dig en snabbis där. Okej. Du kan börja om, det är svårt att säga. Det sista jag hörde för lära sig spela här för börja lära sig spela här för ungefär 20 år sedan. Okej, ja. Du kan bara fortsätta därifrån så klipper jag in. Absolut. När jag började skulle lära mig att spela pedalstil och inte hade så mycket instruktionsmaterial och så att tillgå. Det fanns ju en del också såklart, men som mycket annat när det gäller pedalstil, både att åskådliggöra och förklara och så där i både tal och skrift, så att säga, instruktionsmaterial, så är det rätt vanligt att man fokuserar på den maskin som det handlar om. Att lära sig manövrera snarare än att det är ett musikinstrument och precis. Hur man lär sig spela det. Jag upptäckte det ganska tidigt också. Då hade jag visserligen med mig rätt mycket så här, teorikunskaper som man kunde applicera, och det är ju en fördel. Men jag tillät mig själv att verkligen bli nybörjare. Alltså börja från noll. För annars kan det lätt bli så där att man, när man börjar testa ett nytt instrument eller så, om man musicerar på ett annat instrument på en ganska hög nivå, då kanske man gärna tar lite genvägar. Eller såklart. Ja, men jag har ju de här musikaliska grundkunskaperna, så jag kan nog börja på den här nivån. Och så. Det gäller bara att komma igen lite med teknik. Och så. Men så tänkte du inte i detta fall? Liksom. Nej, jag tänkte att jag börjar på noll och börjar från noll och uppåt. Även om jag liksom förstod vissa saker och kunde säkert ha tagit genvägar. Men det tackar jag mig själv ändå att jag gjorde. Och var så här supernoggrann från början. Speciellt det var ett väldigt moget beslut ändå. Du var inte 25 när du började med pedalstil. Du började väl ändå knappa... Eller vad var det, 18? Var eller? 18 kanske, ja. Tror det. Jo, men jag tror jag ganska fort insåg att det var enda sättet om man verkligen ville komma in i det på ljuset. Och inte bara... För jag vill ju... förstod väl inte från början. För mig var det väl kanske från början bara ett ytterligare instrument. Men det blev ju fast. Och det har ju kommit att bli kanske ditt absoluta huvud. Eller i alla fall i stora delar och långa perioder. Liksom, det kanske som du övar mest, vad jag förstår. Och liksom så här, fokuserar mest på liksom att utveckla. Ja, jo, men det kan man nog kalla huvudinstrument. Jag har ju trott någonstans att jag är gitarrist i grunden. Men jag var det. kanske. Nej. Samtidigt så är ju en pedalstil och är ju också en gitarr. Samtidigt som en lapstil och en dobro är en typ av gitarr. Men ändå, absolut, så har det blivit huvudsysslan. Men var var vi i diskussionen om... Det var teori, notläsning, gehör då. Det var den sista. Hur går resonemanget där liksom? Har det varit, för det är något som man, notläsning kan man ju ofta lära sig av en lärare, men gehör, det kan man ju egentligen bara lära sig. Eller man kan ju, ja, det finns gehörsövningar och liksom man kan gå en kurs. Nu ska du lära dig att lyssna efter tersen här, men det är ändå något som man måste verkligen hitta in i själv liksom. Alltså jag har för mig att jag har haft något, jag har utvecklat tankar om det där och haft, ja, men jag vet att jag själv har försökt lära ut gehörsbaserade, alltså när man försöker lära ut kanske teoretiska koncept men med hjälp av gehörsbaserade övningar, så att säga. Det kan ju vara väldigt svårt, speciellt när man kanske börjar, om man försöker göra sådana övningar som går ut på att lära sig, ja, men skilja på olika intervall till exempel,
så kan det bli så mastigt om man sätter igång. I vilken ände man ska börja, om man ska försöka så här, hitta lätta intervall att lära sig identifiera, typ terser, kvinter, oktaver. Eller om man ska börja med stora intervall och gå neråt. Men det blir en sån massa att lära sig förhålla sig till i, liksom, när det gäller en hel, ja, men om vi tänker utifrån ett liksom, klimatiskt perspektiv. Att väldigt mycket. Att ha 12 olika små steg att lyckas förhålla till varandra. Så jag tror att jag någonstans rätt ofta så här, förhöll mig till pentor faktiskt. Speciellt duvpenta. Jag tänker att duvpenta är ganska, det är ett bra sätt att dela in en oktav i sådana intervall som man gärna som man liksom förhåller sig till på ett enkelt sätt. Det finns olika knep att liksom, om man vill så här, internt mentalt tänka sig en kvint, då kan man tänka första tonen min kalla stjärna till exempel. Exactly. Och sådana. Och jag tror att på något sätt använder mig av, ja, men om man tänker sig en duvpenta i C-dur och tänker liksom från C och kanske speciellt nedåtgående, att från C till A så har man en liten ters. Och från A till G där så har man en sekund. Men sen så har man en kvart mellan G och C. Det här blir jätteinvecklat. Ja, men fortsätt. Jag kommer att formulera det här i ord. Men det små är så här ankarpunkter. Liksom att lättare att hålla sig vid, så att säga. Precis. Och du kommer från G ner till E. Och där har du liksom förhållandet dels en liten ters, men E sen i förhållande till C, till det låga C, så har du ju stora tersen. Och du har liksom treklangen där i också. Och du har en sext mellan E och topp C. Så att, det är ganska lätt att, tyckte jag, att lära mig, just eftersom jag också spelar. Då, ja, man kan hitta både en stor och en liten sext i den skalan också. C upp till A, stor sext, E upp till C, liten sext. Det som inte finns där i är ju små sekunder, stora sjuor och inga vad heter det, ingen tritonus helt enkelt. Alla andra intervaller finns ju. Och det är ju bara på grund av att vi inte har några halvtoner i en penta liksom. Ja, de är ju så lätta att tänka sig att lägga till. För sen så om man tänker sig då, om man vill så här, om man tänker sig okej, nu ska jag tänka mig hur en överstigande kvint låter till exempel, då kan man ta antingen fasta på hur kvinten låter och höja upp den kvinten ett halvt bara, eller tänka på hur sexten låter och sänka den. Precis. Men det blir, ja, men det funkade för mig. Och jag tror att anledningen var väl också att jag spelar rätt mycket liksom duvpenta baserat grejer, som det ju blir när man spelar mycket så här country baserade grejer, både på pedalstil och alla instrument. Så att det blev någon sorts här naturlig, ett sätt att förenkla och fördela in oktaven i små hanterbara anchor points. Ja, men det handlar ju väldigt mycket om det, att liksom, att inte höra, man kan inte planka en sån här stor helhet. När man ska planka någonting, speciellt i detalj, då måste man ju gå in också och kika på väldigt små beståndsdelar. Sen kan man ju öva upp sitt minne i hur långa fraser man kanske kan höra i detalj liksom, och memorera. Liksom. Men samtidigt så man kommer inte kunna lyssna på en tagning av en låt och komma ihåg exakt hur alla instrument spelar. Det går ju inte. Liksom. Man måste ju, eller inte ens två till fyra takter och höra exakt hur alla instrument spelar. Liksom, man måste ju verkligen lyssna mer fokuserat på små grejer till att börja med. Liksom. Det är så jag tycker att gehör, plankning och att kunna få sitt öra att liksom specificera det här jag lyssnar efter, vilket jag ibland kan tycka är svårt. Liksom. Nu lyssnar jag efter gitarr, men vänta, det är något annat som nästan starkare i mixen. Då måste man liksom verkligen kunna rikta in örat mot någon viss punkt. Liksom så. Men där, för att återknyta lite till diskussionen i början om huruvida man har ett välutvecklat sinne för harmoni eller inte. Så, men det finns lite olika approacher när det gäller att lära sig planka till exempel överhuvudtaget. Att planka harmonier i en låt. Och man, var är man, vad man faktiskt har fäste på. Vad man egentligen hör. Det är ganska vanligt att
utgå från basen. Såklart. Och liksom bygga uppåt. Mm. Såklart, både ja, men rent gehörmässigt för att lära sig identifiera varandra, mm. också att definiera vad det är. Om man ska definiera det teoretiskt så kanske mycket avgörs av vad det är i basen. Men där tycker jag också att jag har... Ja, hur tänker jag? Men det är mycket... Jag menar, melodin kan ju avslöja harmoniken och vice versa. Mm, exakt. Om man tänker på planka harmisar. Så mm. Säg att du har 35 låtar som du ska lära dig. Du har liksom 3 dagar kvar till gigget och du ska helst inte... Du ska ha minimalt med anteckningar. Liksom. Har du något... tips för att liksom memorera om du väl har plankat och du vet att ja, men du kanske klämmer har det nerskrivet, eller hur gör du för att liksom memorera material på kort tid liksom? Det var en bra fråga. Jag har väl där ofta tillåtit mig själv att luta mig mot anteckningar, okay, ja. Kanske och skriva ner i Nashville Numbers-format kanske framförallt, bara för att väldigt enkla små skal till låtar. Men annars att memorera, ja, det är väl som att memorera allt. Det är minnesteknik det också. Kanske ha någonting som man håller fasta på. Ofta, som tur är, jag har ju sällan en sån... Ja, men jag kan ofta komma undan en del och mörka om det är någonting man... Man kan bli mästare liksom, på det också. Liksom. Speciellt som stilgitarrist. Man kan liksom... Man kan glida in. Ja, du har inte det drivande kompet liksom, som Pelle Stig, gitarrist. Nej, men även om man gör sådana gitarrgig eller något, har en kompfunktion så... Mm. Ja, det var en intressant fråga. Men det är som är allt annat. Man får plugga det tills det sitter. Mm. Om det är något man verkligen inte har, som inte kommer till en naturligt. Mm. Det kan ju vara låtar som man kanske inte ens gillar. Så man inte går och annars så man kör tills det fastnar eller så får man förlita sig på olika. Det kan ju, det behöver heller inte vara nedtecknat, så det kan vara nedtecknat i ord, så det kan ju vara, det behöver inte vara ett helt arm man skriver ner. Nej. Det kan vara någonting som beskriver intro-licket, så kommer man ihåg resten av låten. Ja, men precis, det är en bra grej att liksom så här, typ, alltså relatera till det ungefär som den här George Strait-låten, om du vet exakt hur den går. Ja, men just det. Det började som den, fast det gick upp till sexten innan du bände ner den till kvinte. Alltså, en sån grej kan ju liksom ibland göra att man kommer ihåg resten av låten. För att det är en, för en själv tydlig indikation på hur det börjar. Liksom. Och sen är det ju ganska mycket som går att komma undan med i termer av improvisation också, om man vet hur det är. Liksom, låt både harmoniska och melodiska strukturen så kommer man undan, även om man inte spelar ton för ton. Vissa saker är ju jätteviktigt ibland att man spelar verkligen exakt. Om det är så här harmoniserade grejer som man spelar ihop. Herregud, ja. Så här, melodipartier som är nedtecknade i trestämmiga så här, små melodifigurer, både melodiskt och rytmiskt. Då är det inte så kul att inte ha. Men då har man ju ofta nedskrivet. Och då vet man vilka de grejerna, då har man fokuserat mer på dem. Liksom. Ja, precis. Så det har väl inte till vanligheten att behöva memorera sådana saker. Inte för del. Om det är lågsäsong, eller gigtorka som du verkligen kan man säga att det har varit här på sistone. Hur gör du för att liksom, om inspirationen sinar, hur gör du för att hitta tillbaka till kreativiteten? Liksom? Jag tror jag har ganska svårt att hitta den, speciellt om man letar efter den eller känner ett behov av den, har jag märkt. Jag har faktiskt varit ganska dålig på att öva så där, och underhålla något annat än sånt jag måste göra under det här året, har jag märkt, tråkigt nog. Jag har väl haft turen att ändå ha jobbat ganska mycket, spelat in rätt mycket under det här gångna året. Om man inte tänker då specifikt om man inte tänker specifikt pandemitider liksom, utan ja, mer ja, liksom, såhär, annars som du säger, jag känner mig lite uttråkad verkligen... Ja, men det är väl det som har gått upp för mig nu under det här året, när det har varit som det är, att annars brukar jag känna att man kan ha en period på ett par veckor där man kanske inte känner sig så inspirerad, eller att det inte kommer till, och då känns det som att har jag ändå det här gigget snart, och kommer man bara få feeling för det, så. Just det.
Men nu har det bara inte kommit. Och det beror säkert på en massa orsaker som har med att det inte finns någon feeling för överhuvudtaget. Men annars så brukar det väl, det kommer till en, tycker jag i alla fall. Jag har ganska svårt att leta efter. Jag kan inte bara så här, det ska vara enkelt att ha något knep att typ sätta på någon Spotify-lista man aldrig har lyssnat på eller något sånt där. Men jag tycker att det händer tillräckligt ofta annat bara att jag hajar till på någonting någonstans som man vill. Eller det kan vara ett initiativ från någon att lyssna på någonting eller planka någonting. Eller sådär. Men det handlar ofta om att lyssna på något nytt och planka och lära sig någonting. Ja, eller bara ett sånt där infall som kan komma att man måste testa och arra. Jag vet att jag gjorde något idiotprojekt vid ganska ung ålder och arrade upp med Bach-fuga på pedestal. Jäklar. Och försökte få den spelbar. Den gick att spela, men ja, det var kanske dumt. Eller så lärde du men sådana saker kan komma till. Och det kanske kan födas en projektidéer och så också, att få sådana infall. Men jag har väl inget sånt där knep som alltid funkar fort jag känner mig lite, man känns lite oinspirerad. Nej, men det verkar inte vara så, förutom nu senaste året, så verkar det inte vara så långt mellan loppen som det kommer inspiration som träffar dig ändå. Liksom. Och det är väl kanske det bästa. Nej, jag tycker det. Så länge jag håller på och jobbar med det jag gör så kommer det liksom naturligt hela tiden. Sen vet jag inte hur det skulle vara om jag verkligen inte skulle, om jag inte hade skulle jobba varken med inspelningar eller någonting och bara gå och vänta på ett gig. Det är en helt annan grej. Då tror jag inte att... jag tycker att så länge man håller på med det, då finns det alltid något som föder inspiration och sådär. Gött. Och jag tror att den dagen jag verkligen inte skulle känna mig inspirerad, då skulle jag inte hålla på heller. Nej. Så då skulle jag lägga av. Då skulle det inte vara något kul. Precis. Jag tror att jag kanske vet svaret på den här frågan, men jag skulle ändå vilja höra dig, eller det kanske inte finns ett ja eller nej-svar, men skulle vi höra dig resonera lite, vad som har varit viktigast för dig av att liksom skapa en palett av verktyg, liksom, för det har du ju verkligen som spelar så många instrument, eller att skapa dig en egen musikalisk röst? Det kan man ju tycka att det har jag ju ingen, håller på att säga. Men det kanske det har väl alla som håller på att spela överhuvudtaget. Ja. Och alla som är medvetna om att, och inte, jag skulle inte vilja, jag tänkte säga om man bara plankar saker och spelar covers och där. Men då har man ju fortfarande ändå kanske sitt, om man inte har det så får man det, eller gör det till sitt eget uttryck ändå. Vare sig man vill eller inte. Men om man tänker i, säg den frågan i termer av om jag har fokuserat på min egen kreativitet så tillvida att skriva eget eller ge ut och så där, då är det väl där som jag verkligen haft minst fokus. Tråkigt nog, det kan jag också känna ibland, att det hade varit kul att kanske ta tag i lite sådana projekt, men jag har liksom alltid varit en evig sideman på ett sätt. Och jag har trivts med det och haft en snarare trivts med att verka i bakgrunden och sådär, snarare än att fronta någonting. Mm, just. Nej, jag har gjort mina försök också med det. Att göra upp lite saker för pedestal som kanske inte är så vanligt att spela in och så här lite mindre sättningar. Så att det finns väl utlopp för det också, men det är inget som jag har fokuserat på. Nej, jag förstår. Så att det andra är väl, ja, har det visat sig vara viktigare. I alla fall, hittills. Exakt. Men det, när man spelar sådär... Sen vet jag inte, sen efter det här, det kanske finns så lite jobb kvar nu kommande, för att man kanske tvingas in i något annat, någon annan fåra i så fall. Det får vi se. Det är precis, och att då se det som en möjlighet som öppnas istället för andra möjligheter som stängs bra approach då i bästa fall. Liksom. Men har du några specifika liksom övningstips, för alltså har man lärt sig så pass många instrument som du har gjort, och dessutom du sa att du tillät dig att bli total nybörjare liksom på pedalstil. Har du liksom så här, nej, men jag övar alltid till metronom, eller liksom så här, när jag plankar mycket, eller liksom, har du något så här, det här har funkat för dig genom åren liksom så här, eftersom du har lärt, jag har ju mer eller mindre bara fokuserat på gitarr och mest elgitarr tror jag, liksom. Du har lärt dig så många instrument. Ja, dels försöka ha ett
Det kanske kommer bli ett rörigt svar. Jag svarar på många frågor samtidigt, men om vi återigen återknyter till diskussioner om teori och gehör, så här, men försöka ha samma ändå förhållningssätt till varje instrument. Mm. Att man ser på sin egen, sitt eget sätt att musicera, oavsett vilket instrument det är. Mm. Att man har liksom samma grundteori så där, med sig och approach. Och ja, men det här med att våga göra sig själv till nybörjare, det tror jag att verkligen vara noggrann. Där kanske jag inte alltid lever som jag lär heller. Speciellt inte när det övning. Jag har fokuserat övande och så här, övande till metronom och sådär. Något man gärna uppmanar alla sina elever, såklart. Precis. Men verkligen inte efterfölja själv. Men sen är det så här flummiga saker också som jag inser att jag har varit ganska hjälpt av olika typer av så här mental övning och visualisering och sådär. Berätta mer om det, det låter intressant. Ja, det är knappt några. Jag har också tänkt genom år att man kanske skulle ta tag i och försöka utforska. Det känns ju som någonting som ändå ganska vanligt bland så här, idrottsmän och sådär, tydligen, vad jag förstått. Utan att ha gjort några djupdykningar i ämnet. Och det kan handla om att hela tiden, ja, men det kan handla om att kunna visualisera teoretiska koncept på greppbrädan, att lära sig bara mentalt för sin inre syn se olika mönster på greppbrädor och hur de hänger ihop. Och att man kan visualisera samma typ av fras på olika instrument. Till exempel. Mm. Ja, men det är det jag har varit lite inne på. Liksom framför sig samma grej på en gitarr som på en banjo som på en pedestil som på en lapstil i någon annan stämning. Mm. Eller på ett pianoklaviatur för den delen. För det kan jag tänka försöka ha den bilden klar för sig. Mm. För alltså, vid grundinlärning som du säger, att verkligen bli, men när man inte är nybörjare, man har spelat ett instrument i flera år och gör det som du gör på verkligen hög professionell nivå, alltså, då om du har lärt dig en fras eller ett nytt sätt att liksom fan, göra det där, den här kromatiska approachen till att spela arpeggios inom den harmoniserade dominantlydiska skalan eller alltså vad som helst, då måste ju det, du som ändå har så bra koll på många instrument och dessutom har bra koll på teori, det måste ju kunna vara sånt som du kan liksom säga, ja men det vet jag nu hur jag spelar på alla de här instrumenten, för att du kan visualisera det, även fast liksom tekniskt kan behöva finslipas eller behöva, men alltså jag kan tänka mig att det ändå liksom, nu när du har kommit så långt på många instrument, du har ju kommit så långt, du har blivit duktig nu. Nej, men, ett ord som jag har svårt att vara duktig när folk säger du är duktig, nej det är man om man är 12 och liksom spelat ett par år, så är man duktig liksom så här. Man kanske bara får höra alldeles för sällan att man är duktig. Ja, kanske, jag vet inte. Man kanske borde höra mer. Men det låter lite som någon klappar på huvudet eller på axeln, du är duktig. Nej, men jag tar emot. Nej, men jag kan ändå tänka mig att det kan under senare år så här, ha effektiviserat en del övning, för att, men fan, det här har jag ju spelat på något annat instrument. Det vet jag egentligen hur det funkar liksom så här. Eller hur jo, men det handlar om att ha som en liten översättare i huvudet. Exakt. Mm. Att man kör en liten realtidsinterpreter som sitter och översätter koden för att dra någon sorts programmeringsanalogier som jag verkligen inte har någon täckning för. men sen även att kunna öva tekniska koncept mentalt. Jag vet inte om allting det här grundar sig i en bristande koncentrationsförmåga att jag svävar ut i tankar på. Jag tror att det börjar någonstans på tyska lektioner på gymnasiet. Dels det mentala, jag kommer tillbaka till det när det gäller teknik, men även att såklart omvandla så här teoretiska koncept i praktiken, att sitta och skriva ner, man kan skriva ner mönster av grepp. Nu ska jag skriva ner de här arpeggiorna här så. Och så, allting, det är ju ett kretslopp, det sätter sig ju även på pränt då för de mentala bilderna när man har dem nedskrivna och ser dem. Sånt har gjort man själv har skrivit. Speciellt om man själv har skrivit ner dem. Absolut. Jämfört med att bara läsa dem i en bok. Det är, så har jag lärt mig mycket också genom åren att, liksom, att visualisera någonting och att se någon annan göra det och kanske skriva ner det själv också. Men jag kan ofta liksom komma ihåg fingersättningar på både skalor, licks och ackord av att ha sett någon göra det, lite nästan så här fotografiskt minne. Visst. Men också det här att man har utfört och skrivit ner det själv hjälper också. Ja, men sen något annat sånt där lite flummigare koncept när det gäller teknik och att lära sig eller underhålla på något sätt.
Och jag vet inte ens om det funkar eller om det hjälper mig. Men det handlar om att, ja, men om man vet, jag vet att när jag började spela pedestilo till exempel, så var jag väldigt ängslig nybörjare med allt vad tekniken gällde. Och då fanns det redan då i alla fall ett väldigt stort pedestilgitarrforum på nätet med väldigt snälla och vänliga medlemmar. Upp till liksom, ja, men Paul Franklin själv, den kanske främste och mest aktive studiogitarristen. Inte någonsin kanske man ska säga, men just nu i alla fall sedan 30 år tillbaka. Han själv är ganska aktiv användare, sitter och svarar på frågor, liksom, är snäll farbror. Och jag hade ju ingående frågor om allt, liksom, när det gällde vinklar på fingerplektrum till hur man skulle liksom, tänka med hälen och foten i förhållande till pedalen. Lite, verkligen ingående nördfrågor. Och folk var hjälpsamma och gav sin syn på det. Men jag insåg ganska fort att okej, jag måste testa alla varianter och se vilken som funkar bäst. För dig, liksom. För mig. Och då även så insåg jag att okej, om jag vill lära mig en teknik som att intonera rätt, till exempel, med stilen. Att om jag vill så här, om jag vill teckna en mental bild av en stilgitarr greppbräda med ett stål över. Och att fokusera på att verkligen tänka på intonationen, både och som man visualiserar också. Så har jag hjälpt att tänka mig att visualiserar en kanske för hög intonation. Och jag kan visualisera en för låg intonation. Och hur det liksom både ser ut och hur det låter. Och jag visualiserar en korrekt intonation och fokuserar på det. Så att man verkligen är så här, man har fokus på det som man tycker är det rätta sättet att göra. Samma sak med andra saker, olika, ja, men det kan gälla högerhanden och olika plocksekvenser eller någonting. Att tänka sig olika sätt, både de olika sätt som man själv tycker är sämre eller som är fel. Och sen fokusera på det som är det rätta. Då har man liksom tryckt bort de felaktiga. Precis, du menar att du börjar då med att se de grejer som är fel och avslutar med att se det är så här jag vill göra, det är så här jag ska. Ja, och så är det fokus på det. Och då är jag medveten någonstans, eller undermedveten i alla fall, om det som är fel. Ja, bort. Precis. Återigen, superflummigt, och det finns säkert väldigt många som kan slå hål på det. Har det funkat för dig, så är det som är viktigt, liksom. Ja. Skitbra. Nej, jag har aldrig ens försökt pracka på någon det här, för jag vet inte hur det skulle kunna funka. Nej, men det låter väldigt intressant, tycker jag. Att för, men det här kanske är världens mest självklara grejer också. Det finns mängder med läroböcker i. Inte vet jag, men det är väldigt viktigt ibland det också att veta vad, alltså, att ha haft några dåliga lärare eller ha spelat på några dåliga instrument, det är också en insikt om vad man inte vill ha eller vad man inte vill vara själv. Liksom så. Så det är lite samma sätt, men på en annan nivå bara. Det handlar om samma saker, att ha erfarenheter av fel för att kunna göra rätt. Exakt. Så är det. Hör du, jag har haft en jättetrevlig pratstund här och jag tänker att vi ska avrunda. Men tack så hemskt mycket för att du ville vara med och dela med dig av både lite stories och lite kloka ord. Och ja, stort tack. Har du fått några stories? Ja, massor. Första banjon där i, på rea på musikaffären. Oj, vilken story. Ja, men jag tackar så mycket. Ha det så fint. Tack själv. Hej.